Varför är det bra? För att jag alltid skickade inbjudningar. Jo, det var just det. Inbjudningar till henne när det var... Kolla. Hej Louise. Kolla. Men gud. Gör då. Jag filmar. Jaha. Anycode. Det är kul när du blir vanlig och jag fortsätter vara sån. Jag tycker om det ser ut som att jag är jävligt smart och sjukt stor hjärna. Var det mest sjukt? Och sen ser det lite ut som en ballong.